Julia kommer på fredag för din födelsedag. Det är på fredag kvar. Idag ska jag kanske få presenter. Vi får se om det blir idag eller om det blir på torsdag. Nej, inte idag innan. Nej, men jag hinner inte idag. Min pappa och jag ska gå. Okej. Okay. Han hinner. Jag tror inte han hinner idag eller. Men han sa, man lovar det man lovar. Och nu har han sagt det, då går jag dit. Eller så kan jag rida på modell. Ja, rida på modell ner. Modell och Calypso ska rida sig. Jag har ett helt anteckningsblad. Det är bra. Hon vill ha samma sak som Julia. Foundation med pump, powder, bronzer. Och så vill hon ha necessär också. Det har vi ju massa necessärer. Ja, vad är det? Kamis. Jag önskar mig en foundation med pump. Och jag önskar mig setting spray. Och primer var det. Och så serum. En sån där som man tar i nästa smink. Men Chloe, du använder ju inte smink. Nej. Ja, vi måste, jag kör Hailey. Kommer om en stund. Min lilla halsmandlis. Jag har ingen. Har du allt du behöver? Ja. Astmamedicin? Nej, den ligger ner i lastbilen. Då får vi springa och hämta den. Mina som har lite riskakor du tog med dig. Helt paket. Har jag ett tag. Ja, vill imorgon. Ja. Astmamedicin. Vi måste åka och fylla på han. Ja, jag ska ringa. Jag tror man bara ringer och hämtar ut ett recept. Då ska vi blanda den in. Ja, örter och grejer. Du, den vill du väl ha också? Ja, det kan vi veta. Men den har man i fickan hela dagarna. Och du lämnar in den? Nej. Bus. Men då visar du den i stulen. Okej, det tror jag inte. Jo. Nej. Hejdå. Första gången hon sitter på en häst. Imorgon, Chloe, är det en vecka sedan du opererades. Så det gäller att vi tar det lugnt. Hej, modell! Har du blivit sparkad i ögat? Nej, hon har inte blivit sparkad. Nej, men de ser ut så. Nu ska vi ut och rida. Klockan är bara typ lite efter 9. Och det ska bli större ytterligare. Du har inte ridit på länge, nej. Modell hade nog gärna gått med ut i skogen. Dollan fick hon med i alla fall. Hon gled där uppe. Ska mocka hagen sen också. Får du vänta där, modell? Får du vänta där? Ändå väldigt fint i skogen. Nej. Inte vad vildsvinen har tagit vägen. Gått i det, ja. Eller bara bytt plats. Åh, så duktiga ni! Nej, nu räcker det. Okay. Oj, upp med huvudet! Alltså jag tror det är svårt att förstå hur våra dagar ser ut. Jag tänkte på det igår, så här, varför har inte jag en människa som går och filmar mig hela dagarna? För jag sitter inte still en enda sekund. Jag snittar omkring 10 000 steg per dag. Eller nej, 20 000 steg per dag. Vilket är helt rubbat och när jag väl kvällen kommer liksom, så är jag så trött att man typ känns som att man ska simma liksom. Men nu då, om ni ska rävla upp vad som har hänt hittills till, så är det så att Uffa och Dolly är rastade, så de är klara för idag. Det är lite kvar, jag kan ta det sen. Dolly och Modell har gått och blivit högbrunstiga. Calypso försökte betäcka Dolly, varpå Modell står och brunstar som jag vet inte vad. Calypso tror han är hingst. Han här vallack och varit vallack i väldigt många år. Vilket resulterar i att det är fullt krig ute. Så nu då har vi fått göra så för att
få ordning på allting. Att Dolly går upp i vinterhagen, pissesur för det. Calypso får gå ner och gå en helt ensam hag. Alltså de är ju inte ensamma, men vi får dela av alla hagar. Så det är som vi hade förra året, sommarhagar. Fast fyra uppdelade. Han får gå i den som är längst till vänster, längst ner. För då är han längst bort från modell. Modell får gå i Dollys förra hage som hon hade förra sommaren. För att... och så går Uffa och bebisen och Pinglan i en hage. På så sätt har alla har sin hage, alla har frid och fröjd och har det trevligt. Men man kan ju liksom inte ha hästarna ihop om de ska hålla på och låtsas betäcka varandra. För det första så är det en väldig infektionsrisk ifall Calypso ska betäcka Dolly, för han är liksom inte speciellt ren. Och sen så är det så att det går ju liksom inte. Dolly är ju, eller Calypso är ju en vallack, så det går ju liksom inte ens, det är ju omöjligt. Så ska de, jag blir bara så trött så att det blir så mycket mer extra jobb för en annan att hålla på det här viset. Och nu då så, eller schemat idag är att nu måste vi hem och så har jag lovat Chloe att vi ska göra, vi ska öva på att göra en tårta till henne, för hon fyller ju år på fredag. Så då ska vi göra en tårt. Jag försöker typ ställa upp det någonstans. Vad det jag menar med att jag behöver ha någon som kan filma mig. Nej men vi ska öva på att göra en tårta. Till henne. Men det är bara det att jag måste också till Ikea. För jag har beställt massa saker på Click & Collect där. För att på torsdag får vi våra första Airbnb-gäster. Vi har ju satt ut vårt lilla hus på Airbnb. Vilket gör att vi har lite saker vi måste fixa klart där. Så då måste jag vara där mellan 11 och 12. Och sen så klockan 11 idag kommer jag på att jag får ett bud. Så jag måste vänta tills det budet har kommit innan jag kan åka ner till Ikea. Och sen så måste vi plantera. Och massa saker jag köpte igår. Pioner och bärbuskar och annat. Så det måste fixas. Och så måste jag också hämta ut medicin. För att våra svarta katt har hamnat i slagsmål med en annan katt. Så hon var på djursjukhuset igår jättelänge. Och har fått dränage. Så ni förstår ju själva. När ni någon säger såhär, åh vi skulle ändå vilja leva Jennifers liv. Tänk om. Jag vill inte, jag lovar. Jag får ju liksom magsår bara tänka på mitt liv just nu. Nej, skämt åsido. Men det är lite intensivt. Det är det. Vi ska sopa klart inne i salkammaren. Och sen så ska jag komma upp Chloe med vattendunken. Och så, oj nu blir det väldigt mörkt. Och sen så får vi se vad vi gör härnäst. Jag måste i alla fall göra hennes tårta idag. För att annars blir hon jätteledsen med mig. Jag håller på att baka tårta. Hur blir det då? Ja men det ser fint ut. Det räcker nog kanske så. Jag har ju sagt det hela tiden. Mm. Men du vänta lite. Ska jag fixa det? Alltså om någon ställer så här, åh ska ni ha ett föl till nästa år? Nej. Det ska vi absolut inte ha. Det är problemet, nu är alla andra hästar lugna i hagen. Och vi har liksom tre trådar, längst ner och mitten och längst upp. För att det ska vara liksom Shetlandsponny safe och allting. Ha ha ha. Så ser jag från fönstret då att lilleman, Bob, är på väg. Alltså vi har gjort också, vi har liksom som en mellangång med på ett ställe. Så att det inte, det ska vara att de kan nosa på varandra i ena staket. Så det inte blir så himla mycket tumult. Men då har han liksom tagit sig igenom och är i den här gången. Och fastnar där då. Och sen så kör han sitt liksom bara överallt. Och det är bara att det triggar ju liksom igång de här stora hästarna. Det som är bra med våran storhäst, som jag har märkt på många tävlingar, är att när man åker på tävling och det är hästar och ponnysar ihop, så är det många storhästar som blir rädda för ponnysar. Modell kommer ju vara pony safe. För hon har liksom Bob som, och varandra små ponnysar som lever över det. Men jag ska kolla om jag ska göra en tråd ytterligare längre ner så han inte kommer under. För jag har ström på allting. Så det är inte bra om man trasslar in sig. Men shit vad varmt och skönt det blev nu. Riktigt nice. Och Dolly är säkert superbitter över att hon får gå uppe. I hagen där uppe. Men så går det. När man inte kan bete sig. Då kan man liksom inte vara ihop med alla andra. Dessa djur som har fått vaska magsår. Kolikvarning på mig själv. Gud det bara tickar. Jag hatar tickande ljud alltså. Nu ska jag ändra så att han inte kommer under. Ni missade precis Bob och hans lilla lek vi hade han och jag. För då stod jag och grejade, så kom han och biter mig i ryggen. Eller såhär, napsade typ. Så vänjer jag mig och så började såhär, då springer han. Som ni ser så är det liksom som en gång här emellan.
Och jag har helt klart tänkt om att det är en väldigt bra idé att ha det så. Av den anledningen att hästar inte kan nosa på varandra genom staketet och börja bråka och spela Allan och sådär. Men japp, nu är i alla fall hagen fixad. Jag hade velat... Ja, det får vara så här. Det ser lite zigzagigt ut nu. Men det är så det får vara. Tills vidare. Nu sitter på strömmen igen också. Det är typ för svårt att förstå hur extremt liten han är när man ser modell. Men på tal om också det här att man aldrig hinner med. Jag måste gå och mocka hagen. Jag får typ göra det i natt. Nattmocka liksom. För det måste också göras. För jag är väldigt noga med att man alltid ha mockade hagar. Det gör att man blir fri från parasiter och annat tjafs. Men att allting tar så lång tid. Därav skulle jag behövt en person som kunde jobba för mig. Och det var en sån sjuk gullig tjej som mejlade. Som frågade om vi behövde stallpersonal. Och egentligen så har vi inte möjlighet att ta in någon stallpersonal. Men för min del, för att jag ska kunna utföra mitt jobb också. Som jag inte heller hinner med. Då hade det varit guld att ha stallpersonal. Men ja, vi får se. Jag tycker så synd om Dolly, hon står i vinterhagen nu, vilket inte är dugg, så nu menar den är jättefin. Men hon hade gärna gått där nere med de andra också. Men de kan liksom inte hålla på och brunsta ihop och ha en vallack som tror att han är hingst och beter sig som, jag vet inte vad. Det går icke. Oj, nu kollar vi på Barbie här, hopp i säng. Man vill se nu hur det blir med tårtan, Clara. Spännande. Du står kvar här alltså. 11 minuter kvar. Oj, kolla, har du sett? Chloe önskade sig en jordgubbstårta på hennes födelsedag. Men man måste skära i den. Ja, det gör man ju sen. Det gör man så att det blir 3 lager. Jag är ju inte värd. Oj, vad hände här? Jag har istället en ära. Jaha, vad är ära på den då? Ja, men vad sätter du där då? Nu ska jag röra undan här. Kolla Chloe, vår första tårtbotten. Vi har aldrig gjort det sen. Den känns ändå stabil. Nej. Jo. Ser nu? Du kan ta din medicin när vi åker. Så är det gjort. Chloes Alvedon och Ipren. Ja, men det är väldigt viktigt. Hur mycket ska du ta varje dag? Den ska ta 2,5. Och den nej, gör. Inte 2,5 va? Nej, 1,5. Mm. Och den ska ta 2. Ja, och det är Ipren och Alvedon. Och det här är spansk Ipren, för att det finns ju inte Ipren i Sverige. Men vi har hittat spansk Ipren. Dalsy. Så här känns det att vara Gucci. Är det år just nu? Åh, det är jobbigt, stumpan. Mm. Jag ska gå och hämta ut medicin till dig. Vi kan äta medicin båda två. Vet du vad? Videon vi gjorde när du opererades. Det är så många som har skrivit att du var så modig. Och att du var så duktig. Och att du verkligen var en riktig kämpe. Det var du. I och för sig. En riktig kämpe. Men du ska alltså ta 2 sprutor Alvedon. Och 1,5 Ipren. Jag har börjat trappa ner lite på Alvedonen. Mm, för den är så jävla äcklig. För jag börjar gråta. Jag börjar inte gråta för den orangea. För den är ändå god. Men den spanska. Men där är... Skulle ta 4 egentligen. Ja, från början har vi tagit det. Sen tog jag 3, sen tog jag 2. Mm. Det beror ju lite på smärta och sådär. Men det, vi måste åka till Ikea. Vi skulle varit där nu, så vi måste åka nu. Mm, men jag är klar med den. Jag ska ta en orange. Har du tagit 2? Ja. Ja, bra. Hur känns smärtan då från skala 1 till 10? Jag ser nog en stark 2. Så stark 2. Det var en 4 för en stund sedan. Ja, men nu är det stark 2. Ja, ändå ganska bra då. Eller? Mm. Men det är ju viktigt att man tar medicinen ändå. Det här är så himla kul. Ja, det är den spanska. Mm. Men vi får hushålla med den. Stopp för länge sedan. Men jag gillar sprut upp. Ja, för att Ipren finns ju inte i Sverige. Men du. Mm. Så. Men i Spanien finns det Ipren. Typ vi har Airwrap också. Det är det bästa. Bra jobbat!
till jag skulle sälja så mycket. Mm. Vi ska snart ha ett samarbete med Airup igen. Det är kul. Stopp. Det gör inget. Duktig tjej. Men det lärde jag sig av den prutta. Så, nu åker vi till Ikea. Alltså jag måste visa er sen när vi kommer hem när vi var på Ikea. Och jag älskar Click & Collect. För att då åker man hit, checkar in och så kommer de ut med allting. Ah, så bra. Men nu ska jag och Chloe... Kan du stänga av den Chloe i TikToken? Men jag vill vänta, visa en grej. Ja. Eller? Ja, grym. Men stäng av den där nu då, Chloe, så att det inte blir för mycket ljud. Nej, men vi ska ju ha vår första Airbnb-gäst på torsdag. Och huset är ju typ mer eller mindre helt klart. Och jag ska visa sen, för nu ska vi göra det. Airbnb-fest. Det är när man hyr ut vårt lilla hus. Fest. Nej, hyr ut vårt lilla hus. Mm. Inte fest. Nej, men... Jo, och då ska jag göra det helt klart nu. Jag har köpt massa nya kuddar och täcken och lakan. Och det kommer vara så fint. Det känns så bra. Men nu ska jag och Chloe åka till McDonald's och slänga i oss lite lunch. För vi har inte hunnit äta någon lunch idag. Klockan är redan 12:30. Vilket är på tok för mycket. Sen ska vi åka till Rusta och handla lite småfix där. Och sen ska vi hem. Jag har inte hunnit med mycket idag, Chloe. Så, nu ska jag gå in på Rusta och handla några saker till lilla huset. Och sen måste vi skynda oss hem igen. Så man kan ju köpa hur mycket som helst när man är iväg så här. Men man får ju tänka lite ekonomiskt också. Sån här gillar jag. Mm. De är inte dumma, alltså såna här doftpinnar liksom. Mm. Det här var inte ljus med. Mm, det luktar faktiskt gott. Mm. Ja, nej. Nu kan jag gå vidare. Handdukar skulle jag ha. Så, nu är det här sovrummet. Som ni minns som Hailey och Chloes sovrum. Färdigbäddat och klart. Så mysigt. Och här har vi lite spel och sådär som man kan leka med om man vill. Så, här är även vardagsrummet. Men det är ju typ sig likt. Så, och sen har vi kuddar som ska upp till övervåningen. Sopepåse, köket. Och sen trappan upp har vi också ändrat om lite här uppe. Så här uppe är det numera en byrå och en klädställning. Ingenting där under. Och så är det ju en säng, nattduksbord. Och så ska vi sätta upp film här. Så att det inte är, nu är de så smutsiga vänsterna. Så det är nästan som en film ändå. Men så inte de behöver känna att vi ser inte dem här. Så ska vi upp en sån här. Nej, så det blir väl bra, tänker jag. Det är väldigt fint. Och jag hoppas att de kommer trivas, de som ska bo här. Vill ni veta mer om Airbnb? Jag kan länka till det här i det här inlägget. Om ni är sugna på att komma hit och bo här. Men det är faktiskt ändå, ja, men istället för att hyra ut permanent kan man hyra ut lite då och då. Vilket jag tycker är lite kul. Och väldigt smidig tjänst om inte annat. Men nu ska jag åka och hämta Hailey. Och sen ska jag hantera med Chloe så fixar vi mer här sen. Tänker jag. Dags att rida Capso. Ja just det, fixa det. Jäklar vad hans svans glänser, det är som guld. Nej, det här är silky. Jaha, den från Nass eller? Mm. Den finns den, jag måste tipsa lite här. Ja, always your friend. Men tyst, ja? It's my reclam video. Ja. Ja. Den här sprayen, en silvrig. Mm. Nej, i en silvrig flaska så, ganska liten kanske. Mm. Så. Så sprayar man. Så sprayar man så. Och så drar man. En sån här fluffig fårhandske typ. Ser man så.
Så det är så glansigt. Det är fortfarande kvar från Rimor här. Ja. Lys uppifrån. Så det är lite så här. Man är dammig för han har ju rullat sig också. Ja, nu får du upp och rida. Nu har vi gjort kraftfoderhinkar. Då har vi Calypso, Uffa, Modell, Pinglan och Dollan. Får de massa vatten när de kommer in så de får i sig den klipp. Titta så duktig. Är hon vild? Är hon vild? Lite. Lite, ja. Ja. Men hon är också väldigt duktig. Den har åkt bak då. Jag har uppfaren här. Alltså? Jag brukar lägga sådan här. Fast den sitter fint där. Den ligger inte dåligt där. Det är nog bara en känsla för att du inte har... Jag tror det är så här, för att nu när jag står på en martingal istället så är nog känslan det. Men den ligger bra där. Jättefint. Jättebra, Hailey. Så, nu är det faktiskt dags att avsluta dagens vlogg. Nej, jag vill bara säga en sak, Karis. Att ni har bara våra videos i 10-12 minuter. Är det för lite, eller? Ja. Kommentera om ni tycker att vi ska ha längre vloggar. Chloe tycker uppenbarligen att vi har alldeles för korta vloggar. Men tusen tack för att du tittat på den här videon. Och glöm inte... tumma upp den och peppa Chloe. Jag tycker det känns som att hon dag för dag för dag mår så mycket bättre. Vilket känns jätteskönt. Jag hoppas det fortsätter så. Det är jobbigt att vara sjuk men ändå vara frisk. Om ni förstår vad jag menar. Så hon... ja. Men i nästa video så kommer vi prata mer om våran Airbnb och vårat hus. Och kanske också kan berätta hur det har gått att hyra ut det. Och hur man kan hyra det. Kan vi göra det i nästa vlogg? Ska vi inte ha det som en liten hemlis då? Nej. Nej, vad var det då? Jag vill ha huset. Mm. Att det är en som jag vill att flytta in i det lilla huset. 21. Nej. Nej, men det blev ju ingenting av det, Chloe. Ska han inte flytta in? Nej. Nej. Det är ju någon som ska hyra det i fyra där. Ja. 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 Då ska man inte flytta in utan man ska hyra det. Men det är typ samma sak. Ja, i tre dagar. Men tusen tack för att ni tittat. Glöm inte att tumma upp videon och prenumerera på kanalen så missar ni ingenting. Tack och hej och leva bästa. Hoppas jag och katten mår bra. Hej då! Hej då allihopa.